Alla objekt i Blender läggs till och vi ser dem som objekt. Då vi är i Object Mode kan vi inte ändra på designen. Vi kan flytta på dem, vi kan skala dem, vi kan rotera dem, men vi kan inte ändra på själva formen. Det är ungefär som ett hus som finns på en viss adress. Vi kan alltså beskriva det här, dess läge, dess färg, dess storlek, men vi kan inte ändra på den. För att kunna börja ändra på de här grundformerna så måste vi välja Edit Mode eller trycka på tabulatorknappen. Och då vi gör det så ser vi att objektet blir en så kallad mesh. Ett objekt, en mesh, baserar sig på att det finns punkter, det finns kantlinjer, kantsträck och det finns ytor. Varenda objekt byggs upp av dessa tre element. Det jag väljer med höger musknapp och här med shift, två punkter, och med vänster knapp så kan jag flytta på de här punkterna. Och gör samma sak med andra kanten och så jag ändrar på formen. Jag går tillbaka till Object Mode och här kan jag inte ändra på formen. Jag kan skala och jag kan rotera. Men för att ändra på designen så ska vi alltså alltid gå till Edit Mode.